Nu följer Nyhetshelgen med Ingrid och Maria. Hejsan, hejsan allesammans, varmt och hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Nyhetshelgen idag med nummer 223. Jag heter Maria Selander, med mig som alltid min kära vän och kollega Ingrid Karlqvist. Hallå allesammans, varmt välkomna. Det är lite somber stämning här idag, Ingrid. Vi har huvudrubriken Barbari. Ja. Och vad är det vi ser på Daniels bild? Ja, det är ju alltså då bilden på den här tysk-israeliska flickan eller kvinnan, 30 år var hon. Vi tror nämligen inte att hon lever längre. Shani Luk, var det så? Shani Luk. Och hon och hennes pojkvän hade arrangerat, varit med och arrangerat en stor musikfestival som var ett av de första målen för Hamas i lördags morse när de attackerade helt urskillningslöst. Ja. Vi återkommer till detta och sist i programmet, vårt huvudblock är ju såklart det här barbari och den alldeles fasansfulla attacken från Hamas på Israel då som sagt i lördags morse. Men vi har också lite roligare nyheter i början, nämligen en sammanfattning av vad som hände oss på bokmässan som ju också var lördags. Det var kul. Ja, det var väldigt, väldigt roligt. Väldigt mycket folk och många kära lyssnare och tittare som kom fram och kramade oss och berömde oss och sådär. Ja, det är det bästa. Det är det bästa. Vi ska prata lite grann också om våldets ansvar. Det var nämligen Henrik Jönssons rubrik på hans lördagsvideo. De bär ansvaret för våldet. Vi ska se klipp med Henrik såklart och snacka lite grann kring det. Det nya populära nu är ju att nu ska vi inte blicka bakåt. Vi har som bär ansvaret. Vi ska bara prata framåt, lösningar. Det som ingen har varit intresserad av att prata om tidigare. Nej, precis. Vi kan konstatera att det idag är måndag den 9 oktober 2023. Vem har namnsdag den 9 oktober, Maria? Inte. Vem? Ingrid? Jag. Åh, grattis! Grattis, kära vän. Jag är helt borta på det här med namnsdagen, men du har någon kalender som gör att du alltid ser det, va? Ja, nej, det kan jag inte säga, men ofta så ser jag det. Nu vet jag ju, alltså jag har ju namnsdag precis exakt en månad innan jag fyller år. Och jag har namnsdag 9 oktober och fyller 9 november, så att det är väldigt lätt att komma ihåg. Men annars brukar jag se det på Aftonbladet, för de lägger ju alltid upp dagens namnsdag. Helt riktigt. Det är sånt jag skrinar bort. Men grattis kära vän till det vackra namnet Ingrid. Ska du berätta lite då? För det var ju nämligen så här att den här gången var jag bara med som support och för att jag får träffa lyssnare och tittare såklart. Men jag framträdde inte på någon scen eller så, men det gjorde du gånger tre. Ja, det stämmer. Det allra första jag skulle göra, det var jag själv som hade föreslagit mässan att jag skulle få prata om hur kristendomen är lösningen på Sveriges problem. Och det tyckte de lät spännande, så jag fick framträda på något som heter lösningsscenen när man pratar om olika lösningar på Sveriges dilemma. Och det var det första jag skulle göra då. Och jag var lite, inte nervös, men jag ville ju väldigt gärna att det skulle komma mycket folk. Och det var ju naturligtvis inte den stora salen, utan, men ska vi säga, kan det ha varit en 70-75 pers, någonting sånt?
Det var det. För i den lilla salen som det var så var det ganska packat med folk och en del det som satt stod folk upp och så här. överallt och ja, det stod folk längs väggen också. Så vi sa minst 75 personer. Och det var jag väldigt glad för att vi fyllde salen. Att folk tyckte det skulle bli kul att höra. Nästa sak som inte var så rolig var att mikrofonen inte fungerade. Det var inget större problem eftersom jag kan prata högt utan problem. Och så att de som var där hörde ju naturligtvis utan tvekan vad jag sa. Men jag är lite orolig nu för själva inspelningen. För jag menar, det viktiga är ju inte bara vad som sägs där, utan det är ju att den sen kan komma ut på YouTube och få många, många fler tittare och lyssnare. Och det vet jag inte ännu hur det ljudet, kanske blir det så dåligt så det inte går. Då får jag hålla det risken. Talet en gång till, någon annan gång. Ja, du får hålla det här. Får göra en podd där du håller ditt tal. För det var väldigt bra och det var intressant därför att vi blev både före och efter ditt anförande blev vi kontaktade dels av kristna som ville prata om Jesus och sådär och Gud och vår tagning på det hela. Och det, men är det mer intressant nog kanske av ateister som sa att jag är inte så mycket med på den här Jesusbåten och så, men även de konstaterade ju att kristendomen som kulturformare är oerhört viktig, inte minst för Sverige och svenskarna. Ja, och jag tänker så att då kan ju de göra samma resa som jag gjorde. För jag kom ju ganska tidigt fram till att det var väldigt dåligt att Sverige hade avkristnats. Och jag tänkte då att det vore väldigt bra om det kunde bli en väckelse i Sverige så att människor förstod det här med Gud. Det var bara det att jag trodde inte att jag behövde bli det. Och jag skojar ju lite om det att det var kanske ett visst mått av högmod i det. Att jag tyckte att alla andra behövde Gud, men jag var ju bra som jag var liksom. Men man kan också se det som en tanke jag har haft allt ofta på sista tiden. Att på något sätt tror jag att jag alltid har varit kristen. Alltså jag uppfört mig så har jag blivit väldigt upprörd när Svenska kyrkan inte längre har Jesus som fokus och påstår att vi och muslimerna ber till samma Gud och att det är bara 30% av prästerna tror på Jungfru Maria bebåden. Så sådana saker som alltid har gjort mig väldigt upprörd och jag sa ju det i mitt tal också. Varför blev det? Jag som ateist kunde väl strunta i vad Svenska kyrkan? Nej, och det var nog inte bara det att jag tycker att kyrkan är en viktig kulturinstitution utan någonstans så det skar i mig. Vi kan väl inte ha präster som inte tror på Gud. Och då tänker jag att de här människorna, de kanske tänker som jag. Ja, alltså jag kan ju inte bli kristen, men det vore bra om andra svenskar blev det. Och en av de absolut viktigaste sakerna med detta, det finns flera olika viktiga saker, men för människor, för var och en är det så här, att det är så. Vi har aldrig varit så ensamma, det har aldrig varit så många svenskar som inte tror att det finns någon mening med deras liv. Och då sa jag just det här, tänk om de hade vetat på hur många ställen i Bibeln det står att Gud har en plan för ditt liv redan innan du ens finns i moderlivet. Gud har en plan för oss alla och om man förstår det, vilket jag på något sätt alltid har, jag har aldrig trott, jag har alltid vetat att det finns ett syfte med mitt liv. Jag har bara inte visst, jag har inte förstått att det var Gud som har arrangerat det. Syftade, nej. Nej, men det andra och naturligtvis ännu viktigare, men det är viktigt att folk känner att de har, att det finns mening i deras liv, att de inte är så ensamma. Om man går med i en församling så träffar man alltid väldigt trevliga människor som liksom ingen tittar snett på det, bara du här, utan alla bara, hej, en ny, hej, vad kul, vem är du och sådär. Men kanske ännu viktigare, det är just det att om svenskar hade, alltså innan detta med massinvandring började, fortfarande trott på Gud, så hade vi aldrig accepterat att vårt land invaderades av en sån fasansfull ideologi som vi nu har väldigt många anhängare till i vårt land. Därför att då hade alla förstått, nej. Sverige är ett kristet land sedan 1000 år tillbaka. Gud har gett oss svenskar detta land och han har gett länder till alla olika folk och det är inte meningen att han ska bli en enda kökenmöding och att vi ska bli någon slags slavar i vårt eget land och det ska då nu ske. Men om vi kommer tillbaka till kristendomen och fler svenskar förstår detta, då kommer de inte sitta och huka i bänkarna längre och tänka, ja men alla har väl lika stor rätt i Sverige som vi. Nej, då kommer de att veta att Gud har gett svenska folket detta land. Mm.
Ja, det är ju mycket annat. Du tog upp alla troende vetenskapsmän och sådär. Det var ju oerhört intressant och något att fundera på för de som sätter vetenskap i motsats till tro. Vilket du och jag hävdar att det behöver man inte alls göra, eller det ska man inte göra, för det finns ingen motsättning däremellan. Men vi hoppas att det talet finner sin väg ut på internet vad det lider. Risken är att det här med ljudet inte blev bra och då blir det ju ingenting, men... Ja, och sen var det ju då att du skulle vara med i en panel om World Economic Forum. Och detta var du så jättenervös för du tyckte liksom att, vad ska jag prata om? Det här är lite mer liksom min specialitet ju. Ja. Du vet, Klaus och ja, New World Order och alla kaninhål hit och dit. Och vad hade du att säga om det? Men det blev ju hur bra som helst. Dina panelkompisar, du hade tre herrar vid din sida som också sa oerhört intressanta saker. Mm. Och så det föll sig väldigt naturligt att du hakade på och utvecklade och nästan tog över lite, kan man säga. Ja, jag vet inte om jag var direkt nervös. Jag bara tyckte liksom jag var ointresserad. Nej, men jag har ingenting att säga om detta. Jag försökte dra mig ur det, men det fick jag inte. Det var ju på någon vecka sedan och så. Nej, det blev väldigt, väldigt bra. Och det var roligt. Jag hade faktiskt en hel del att säga, visade det sig. Och strax efter det så hände ju det roligaste av allt. Ja, precis. Vi visste ju om att det skulle hända. Vi hade fått besked om det, för de ville försäkra sig om att vi verkligen var på plats och sådär. Och det var ju då det att du fick årets författarpris, Svenska författarpris. Du har ju skrivit en herrans massa böcker, Ingrid, men det är väl framförallt de tre böckerna Från Sverige till Absurdistan, Kate och jag och Inte utan mina söner som liksom är dina, helt och hållet dina egna. De andra böckerna som de har skrivit med Gynning och Benny och vilka det handlar ju om andra människor. Så att, ja, precis. Och det var ju de tre böckerna som nämndes också i motiveringen. Och då får man får två olika fina. Man får dels en sån här, ser man den nu? Ja, lite bakåt. Där är svenska en liten författare. Kristall. Och då står det så här: Svenska författarpriset 2023, Ingrid Carlqvist, för att hon med precision och berättar glädje belyser viktiga sanningar som etablissemanget mörklägger. Det tycker jag var väldigt tjusigt. Och så får man också en sån här tjusig medalj där det då står för de mest framstående gärningarna inom litteratur, Svenska författarpriset. Det är så tjusigt så det liknar ingenting. Härligt, härligt. Och du höll ditt tacktal väldigt kort och koncist ju. Vilket brukar vara uppskattat. Jag tänker på sådana här, du vet, Oscarsgalan, de ska hålla tal i 40 minuter och sånt och blir tyst och utfösta från scenen. Det blev du inte. Men däremot så följdes du av en annan god vän till oss som fick journalistpriset till vår stora glädje. Det visste vi inte att det skulle bli han, nämligen Jonas Nilsson. Ja, och han har ju också skrivit böcker och han har gjort dokumentärfilmer. Men jag tycker ändå det var rätt att han fick journalistpriset. Just för att han har ju, precis som jag i och för sig och du, men gett sig på saker och just via sina dokumentärfilmer. De nämnde särskilt en film som vi fick titta lite på under förra årets bokmässa. Makthavarna du aldrig valde. Och det är ju just de här Klaus Schwab och alla World Economic Forum och andra globalister. Så att det glädde oss väldigt mycket att Jonas fick journalistpriset. Absolut, och vi glädde oss mycket åt hela bokmässan som vanligt och framförallt åt att få träffa er och prata med er, ni som var där och kom fram. Det är så himla trevligt, kul, tankeväckande många gånger. Ni ställer frågor som man blir såhär, just det, jag har inte tänkt på. Nej. Här gäller det att formulera ett snabbt svar. Och hoppas vi ses igen nästa år. Och att ni kommer dit ännu fler då och pratar och minglar och ja. Det var besöksrekord i år. Det var 1000 personer där och det var faktiskt max som man kunde ta i den här lokalen. Det är alltid svårt att hitta lokaler. Två stycken blev avbokade i sista stund och så. Men jag vill också säga det att min bok, en av de som jag fick pris för från Sverige till Absurdistan, den finns ju i en ny upplaga. Och vi har lagt en länk här, alltså ny upplaga, alltså det jag har
Jag har skrivit om förord, jag har gjort lite ändringar och sådär och uppdateringar. Så att, och den finns där att köpa på Logikförlag och länken finns där. Och så berättade jag också i mitt lilla korta tacktal att jag har börjat skriva en ny bok. Och den ska heta, men herregud, finns du på riktigt? Snärtigt, snärtigt. Och där vänder du ju dig till sökare, icke-kristna artister, folk som, så det är liksom inte sådär preaching to the converted. Nej, inte alls. Utan det är en upptäcktsresa kan man säga med Ingrid, där du berättar vidare om så här var det för dig och komma till tro och så här kan man tänka och sådär. Det ska bli mycket intressant och jag har ju läst lite grann hur du inleder och det börjar väldigt rafflande och det ska bli väldigt intressant att läsa den färdiga produkten när den kommer. Ja, och så fick jag idag en fråga av vår kära vän Roslin som ju är från Skottland. Ingrid, har du tänkt att du ska översätta din bok till engelska? Ja, det vore ju fantastiskt roligt. Kanske du vill. Det var precis det jag tänkte föreslå. Roligt. Perfekt. Ja. Good going, Roslin. Vi överlåter det med varm hand till dig att översätta Ingrids bok när den kommer. Nu du, min vän, så är det dags att hasta vidare till det här med våldets ansvar. Och vi vill börja med att fråga oss, är kurdiska röven gripen? Ja, det vore ju fantastiskt trevligt om det var så. Det kom ju uppgifter redan igår och jag frågade såklart fåglarna och de kan inte få detta bekräftat på något sätt och håller sig därför alltid liksom lite avvaktande. Men det är alltså medierna, SVT och Aftonbladet och Expressen som skriver, vi kan läsa i Expressen här. Kurdiska räven Rawa Majid ska ha gripits enligt uppgifter till SVT Nyheter och Expressen. Rawa Majid greps på gränsen mellan irakiska Kurdistan och Iran enligt uppgifter. Han ska ha undvikit att bli spårad genom att slippa stämpla sitt iranska pass. Men en nära allierad med Rawa Majid påstår för Expressen att Majid inte är gripen och hänvisar till en lågkvalitativ ljudinspelning av vad som påstås vara Majids röst. Grabbar, jag har inte torskat. Nej, så att det är väl uppe i luften fortfarande samtliga partiledare och andra som har kommenterat detta har ju uttryckt att det vore ju väldigt skönt om de hade fångat in honom och han liksom den allmänna uppfattningen är väl att det spelar ju mindre roll om han ställs inför rätta i Turkiet eller i Sverige eller bara han blir inlåst. Så jag tänker mig att finns det en chans att han får ett mega långt fängelsestraff i Turkiet så är det bättre om han döms där. Men, eller Iran. Det är ju där han ska ha blivit gripen och om han nu är gripen. Och då kan man tänka sig, hur skulle tidningen kunna veta detta om inte UD vet det? Men det var som det stod i någon artikel vi läste att det är så här att när en svensk medborgare grips utomlands så meddelar man ju då UD om personen i fråga vill det. Och det kan ju mycket väl vara så om han nu är gripen att han har sagt nej för tusan, ring inte UD, jag vill inte att de ska veta att jag sitter här. Medan däremot journalister kan ju ha kollegor i Iran, Kurdistan och Turkiet som har fått reda på, som har sina källor och fåglar inne på polismyndigheten. Så det kan vara hur som helst. Det måste inte vara så att det här är en medieanka. Nej, vi hoppas att de klipper honom. Det kommer ju inte att göra någon skillnad liksom, i det stora hela. Men det kanske eventuellt skulle kunna kyla ner den nu pågående konflikten. Sen finns ju alla problemen kvar ändå, oavsett vad som händer med honom. Men, Henrik Jönsson, som sagt, då, han hade en intressant video i lördags där han pratade om just här med vem som bär ansvar för den rådande situationen. Och som jag sa inledningsvis, det är inte jättemånga som står på kö för att ta det ansvaret nu. Egentligen kan man ju säga att det bara är Sverigedemokraterna som inte bär något ansvar alls. Och som är de enda som mycket tydligt vill utkräva ett ansvar. Alltså Tidöpartierna i överlag är väl också lite inne på det att ja, men det är ändå Socialdemokraterna som har mest ansvar. Men
Ulf Kristersson satt i Reinfeldts regering, så han har absolut ett ansvar han också. Och flera andra. Och det är ju en del moderater som kanske har erkänt lite sådär halvkvädet. Men det man skulle behöva egentligen där är en fullständig bitbok eller vad man ska säga. Alltså ett fullständigt, kanske någon slags tribunal eller så. Där man, du vet, som vi har pratat om, någon sån här sanningstribunal. Folk, där vi reder ut en gång för alla, vem fattade vilka beslut och var på vilka grunder fattades de och så. Ja, kanske absolut. Hade varit läkande för landet. Det tror jag, och därför att det här som liksom att sossarna nu, nu måste vi samlas och gemensamma lösningar och sådär. Ja, det är ju bra, men det kan man ju inte göra förrän man vet vems fel det var, varför de gjorde så, och dessutom se till att det aldrig händer igen. Om vi inte gör det, om vi hoppar över hela det steget, då kommer vi att fortsätta göra samma misstag om och om igen. Och politiker som aldrig behöver ta ansvar för någonting. Så det är av yttersta vikt att det utkrävs ansvar. Hur, Ingrid. Ska vi ta och kolla på det här klippet då med Henrik Jansson? Det här är hans liksom slutsats kring hur vi hamnade i detta eländiga läge. Ytliga problemanalyser och sidosatta ledtider och ideologiskt grupptänkande har alltså samverkat till att skapa det samhällsklimat som möjliggjort Sveriges unika kriminalitetsutveckling. Individer som inte helhjärtat slöt upp bakom föreställningen att Sveriges migrationspolitik var fullständigt problemfri, antingen hånades som okunniga dårar eller karaktärsmördades som farliga rasister. 2011 lanserade dåvarande integrationsminister Erik Ullenhag en så kallad toleranssida på regeringens webbplats med syftet att stävja rasistiska vanföreställningar. Sidan är sedan länge raderad och referenser till dess existens är närmast kirurgiskt avlägsnade från internet. Den går dock att hitta lagrad på olika cache-sidor och kan idag i princip läsas som en instruktionsbok för hur man förnekar sig fram till Sveriges nuvarande tillstånd. Ullenhag förnekar migrationsrelaterade bidragskostnader. Många invandrarfamiljers stora barnkullar, framväxten av patriarkala parallellsamhällen, kriminalitetsutvecklingen, den ekonomiska samhällsbelastningen och påverkan på välfärdssystemen, och allt detta görs under den diffusa och generaliserande floskeln att Sverige blir rikare av öppenhet. Frihet och öppenhet är viktiga värden. Men om de inte definieras väl så betyder de faktiskt ingenting. Frihet för vem? På vilka villkor? Vilken typ av rikedom? Öppenhet inför vad? Och under vilka förutsättningar? Dessa frågor ställdes aldrig. Inga djupgående konsekvensanalyser gjordes. Inga ledtider utreddes. Ingenting förankrades med ett tydligt demokratiskt mandat. Istället styrdes dessa komplexa processer uteslutande av grupptänkandets banala öppenhetsideologi. Både under regeringarna Reinfeldt och Löfven, och först när ledtiderna började uppvisa de synliga resultat som den ytliga analysen omsorgsfullt hade undvikit att utreda, då började grupptänkandets förhäxning att brytas. 2018 erkände Mona Sahlin att hon själv varit en del av maktens tystnadskultur när hon förnekade förekomsten av hedersmord. I juni i år fastslog kulturskribenten och författaren Jens Liljestrand att våldsutvecklingen visade att han haft fel om allt. I början av september skrev den före detta SVT-profilen Janne Josefsson: "Säg som det är, vi lever i ett krigsliknande tillstånd." En vecka senare skrev vänsterprofilen Göran Greider: "Hur har det blivit så här? Hur har Sverige, i jämförelse med alla europeiska länder, kunnat bli så extremt drabbat av kriminellt våld?" Samtidigt är det, menar jag, lika omöjligt att vägra erkänna att den stora migrationen till Sverige verkligen var mer än vad det svenska samhället klarade av. Och så sent som i förra veckan
erkände Thomas Bodström att han som minister inte förstod att det skulle gå så illa. Av precis denna anledning anser nu både politiker och journalister att det är mycket, mycket viktigare att blicka framåt än att utreda vilka som faktiskt bär ansvaret för att ett av världens mest harmoniska länder blev ett av världens mest våldsdrabbade länder. Och till skillnad från trollkarens lärling så finns det ingen trollkar som kan träda in och stoppa de destruktiva krafter som högmod och okunskap satt i rörelse i vårt land. Ja, det är briljant. Det är riktigt bra. Det ni ser där i slutet, trollkarlens lärling, det är ju den mest kända berättelsen i filmen Fantasia, Disney-filmen från 1940. Det var en av de allra första filmerna som Disney gjorde, faktiskt. Och hela den berättelsen handlar om att trollkarlen lämnar lärlingen ensam i slottet, och då ska han i sitt högmod förtrolla en kvast så att den bär in vatten åt honom, för han är lite lat. Men han tappar ju helt liksom kontrollen över den här magin, och det ballar ur totalt. Det blir liksom tusen kvastar och vatten som bara håller på att svämma över hela slottet. Och så kommer trollkaren och bryter den här förbandelsen. Och det är just det han säger, men här finns ingen trollkar som kan gå in och bara liksom, nej, nu går vi tillbaka till 1960. Det går inte. Tyvärr. Utan nu sitter vi här med allt det här vattnet och alla kvastarna liksom, som bara håller på att dränka oss. Och det är därför är det så viktigt att man slår fast varför det blev så här. Vilka bär ansvaret? Vad trodde de? För trodde de, som här sa att Thomas Bodström sa, ja, vi förstod inte att det skulle bli så illa. Nej, varför förstod du inte det? Därför att du överhuvudtaget inte satte dig in i någonting. Utan du och alla andra påstod bara rakt ut att det är inget speciellt med svenskar eller nordiska människor överhuvudtaget, skandinaver. Nej, det är bara att de har det så hemskt i sina länder, att islam, sharia, eller nej, det är bara för att de inte har fått uppleva friheten och vårt generösa bidragssystem, och när de kommer hit så blir de som vi. Hybris, Titanic-nationalism och allt det. Och som sagt, om inte vi utkräver ansvar och tar reda på vad de gjorde för fel, så kommer vi att fortsätta göra så här. För då kommer politiker att göra jättebra. Och en massa svenska väljare säger, ja, nej, men de kunde ju inte förstå det. Jo, det kunde de. Och många av dem tror jag förstod det, men gjorde det ändå för att de ville ha dessa människors röster. Och att det på kort sikt, det var lite som att kissa i byxan, det var varmt och gott inledningsvis, men sen står man där. Och jag skulle, det är så här också, Ingrid, att tänker jag nu medan du pratar, att det är liksom ett sår på den svenska samhällskroppen som aldrig kommer att läka om man inte utkräver ansvar. Yeah. Så är det ju, det är liksom det här med att ställas till svars, och ställa till svars, det har ju flera olika funktioner, inte bara att du vet, om du begår en kriminell handling och så ska du straffas för det, sitta i fängelse och liksom, alltså att det ska bli en negativ konsekvens, utan det har ju också den effekten och den funktionen att offren ska få upprättelse, och att man liksom ska kunna bända blad, som kungen sa, att man ska kunna göra bokslut med en händelse, och det kommer vi aldrig kunna i Sverige utan ansvarsutkrävande. Och tänk då på alla det, så tänk på alla våldtagna kvinnor, tänk på alla förnedringsrånade unga pojkar och flickor som har blivit kissade på, bokstavligt talat kissade i munnen, tvingats att kyssa för sina förövares fötter, och alla andra som har råkat ut för fruktansvärda brott. Om de någonsin ska bli hela människor igen, så måste någon säga, det var
aldrig ditt fel. Det var fruktansvärt att detta hände där. Det var mitt fel. Jag var en av de politiker som såg till att släppa in. Inte bara släppa in, utan säga till alla de man släppte in. Ja, nej, svenskarna behöver inte bry, för de är sådana rasister. Och ni ska fortsätta att vara precis som ni är. Och här har ni pengar. Här har ni pengar till att leva. Här har ni pengar till bostad. Här har ni pengar till barn. Här har ni pengar till era föreningar. Här har ni pengar till era moskéer. Och så vidare och så vidare. Det är av yttersta vikt att alla dessa offer får upprättelse. Absolut, absolut. Innan vi går vidare till Barbariblocket så ville du tipsa lyssnare och tittare om Marcus Allards senaste alster. Vad har Marcus att säga då den här veckan? Jo, det är jätteroligt. Han har ju då precis, vi retar sig på det här att sossarna vill ha breda samtal. För det är naturligtvis därför att de inte vill att de ska ställas till svars. Utan nu ska här och nu är det som gäller och så. Men då tänker han så här, de vill ha breda samtal. Har de själva gjort någonting för att få det, eller säger de bara det? Så då börjar de ringa upp Socialdemokraterna, någon pressis där då, och säga så här, det var Marcus Allard på riks. Jag vill inte prata med dig. Nej, men ni säger att ni vill ha breda samtal. Men ni vill inte samtala med mig. Nej, det vill vi inte. Och sen så ringer han runt till andra partier och frågar, har ni fått någon inbjudan till breda samtal? Har Socialdemokraterna skickat ut en inbjudan till? Och de flesta vill inte prata med honom. Men Kristdemokraterna svarar väldigt vänligt och säger att nej, vi har inte fått en sån inbjudan. Och sen har han också Richard Jomshoff med, som ju ja, bara drar ner byxorna på sossarna. Så att det är väl värt att lyssna och titta på. Ja, gör det. Vi lägger alltid alla länkar här under i videons beskrivning, som det heter. Nu ska vi ta oss an det här med barbari. Det kan ju inte beskrivas på något annat sätt. Jag ser till min stora förvåning att en del på vänsterkanten och diverse olika Palestina-sympatisörer försöker rättfärdiga det som hände i lördags genom att säga att, genom att whataboutta ganska mycket, att ja, men palestinierna har blivit så fruktansvärt illa behandlade, israelerna har gjort detta och detta och detta, och det faller ju på sin egen orimlighet i det. Jag säger inte att IDF aldrig har gjort någonting fel, liksom, det har de ju garanterat gjort, och israelerna har säkert också gjort massor med fel, men de siktar ju aldrig medvetet in sig på civila, vad jag vet, utan tvärtom brukar man vara ganska mån om att försöka undvika civila dödsoffer. Sen händer det ibland ändå, det är oundvikligt, inte minst eftersom Hamas har för vana att gömma sig bland civilbefolkningen. Alltså de har medvetet förlagt sina olika gömställen till nära sjukhus, skolor, privata boenden och så vidare. Just därför att de vet att israelerna tvekar att bomba sådana ställen då, va? Och om Israel faktiskt bombar sådana ställen. Så titta, sjukhus, nu har de mördat folk på sjukhus. Nu har de mördat folk på skolor. Fast det är de själva som har arrangerat det så. Men vad var det som hände då i lördags morse? Såvitt jag vet så är praxis också från israelernas håll att de brukar skicka ut varnings-sms innan de bombar i ett visst område. Ja, vad hände i lördags morse? Först så det började på tid på morgonen med att de sköt 5000 raketer in i södra Israel, och det i sig är ju inget, det var kanske ovanligt många, men att de skjuter raketer är inget, och jag tror att både du och jag, vi fattade initialt inte grejen, för vi tänkte att jaha, nu är de igång med sina raketer igen. Och Israel brukar ju reda ut det ganska bra tack vare sin Iron Dome, den här konstruktionen som skjuter ner raketerna innan de slår ner. Men det visade sig vara betydligt färre än så. En väldigt stor Hamas-styrka tog sig in i södra Israel via gummibåtar till havs, via jeepar och liknande, genom att klippa upp ett staket som de tog sig in genom. Det har spekulerats i om de eventuellt också hade tunnlar som israelerna inte har upptäckt. Israelerna har ju sprängt de flesta av Hamas tunnlar vid det här laget, men att eventuellt kan ha funnits några kvar som de inte har upptäckt. Och det spekuleras också i att de hade sleepers
inne i Israel. Och ja, vad hände, Ingrid? Ja, nej, men vad som hände var ju att de riktade in sig på civila. Alltså de attackerade folk på kibbutzer, i byar. Alltså en fruktansvärd historia om någon som hade kommit och tänkt, där är två hus och där hördes det röster. Där inne skrattade folk. De ska jag ta och mörda en hel familj. Mamma, pappa, tre barn. Alltså det är just det som är det barbariet. Alltså det är, ni måste förstå det här är inte ett folk som slåss för sin överlevnad mot en attackerande invasionsstyrka. Utan Israel har fått sitt land. Det är judarnas land. Israel är en judisk stat. Men dessa människor, som de tillhör ju alla ideologin islam. Och där är det går inte att tveka. Det står på massor med ställen i alla skrifterna, Koranen, haditerna och allt det här, att judar är deras värsta fiender och de ska mörda judar var helst man ser dem, även kristna, men judar är ännu värre. Och då är det ju dessutom så att vi kristna, vi vet att vi behöver bara erkänna Jesus så kommer vi till himlen. Men muslimer, det finns inget riktigt garanterat sätt att komma till paradiset, ni vet, med alla 72 jungfrurna och det. Jo, det finns ett sätt och det är att döda otrogna, alltså icke-muslimer. Så att ni förstår, det är inte bara det att de har lärt sig från med modersmjölken att hata judar, utan de har dessutom en fantastisk belöning att vänta. Istället för helvetet så kommer de garanterat till paradiset. Och som sista grej som gör att de faktiskt, att det inte alls är svårt att hitta de här terroristerna, det är därför att alltså både palestinska myndigheten som styr Västbanken och Hamas som styr Gaza delar ut pengar till änkorna och familjemedlemmarna efter terrorister. Ju fler judar du har haft i ihjäl, desto mer får din änka och dina barn att leva på. Och vem betalar det? Var kommer alla de pengarna ifrån, Maria? Bland annat svenskt bistånd, men vi ska återkomma till det om en stund. En av de mest drabbade områden, eller vad man ska säga, grejerna, var en musikfestival i södra Israel. Och det är där Shani Luk, som vi ser på Daniels bild, kommer in i det hela. Hon och hennes pojkvän var nämligen med och arrangerade den här musikfestivalen. Och vi kan läsa i Expressen, det här är skrivet då innan det kom nyheter om att hon nu antagligen är död. Men det var flödade ut klipp från dels från festivalen men också från Gaza City och så här liksom på tillfångatagna kvinnor helt enkelt. Mm. Och det stod tidigt klart att de hade tagit gisslan. Och Shani Luk låg ju då bak på någon sån här jeep eller pickup truck, och man såg ju på bilderna att hon nog inte levde. Nej. Kroppen låg i en väldigt konstig ställning liksom, och de här Hamas männen, de sitter nästan på henne liksom, sitter med benen nonchalant uppslängda över henne så här, hon har bara BH och trosor på sig och ett par boots. Men då kunde vi läsa i Expressen, kvinnorna var på festival, hålls nu gisslan inne i Gaza. En ung kvinna ligger i bara underkläderna livlös på en pickup omringad av fyra män med vapen. En annan ung kvinna skriker i panik när hon förs bort på en motorcykel. En tvåbarnsmamma tvingas bära huvudduk åkandes på ett flak i riktning mot Gaza samtidigt som männen skanderar Allah Akbar. Flera av de israeler som uppges ha kidnappats har nu identifierats av anhöriga som ser sina kära på virala klipp. Shani Luk, Noah Argamani och Doron Katz Asherjoni är bara tre av dem. Tre unga kvinnor som ska ha kidnappats av Hamas och förts till Gaza. I denna veva då när de blev identifierade så gick Shani Luks mamma ut med en fullständigt hjärtslitande vädjan. Ska vi ta och titta på den, Ingen? Ja, det gör vi.
Heute Morgen ist meine Tochter Shani Nikolog, eine deutsche Staatsbürgerin, mit einer Touristengruppe im Süden von Israel entführt worden von palästinensischen Hamas. Man hat uns ein Video zugeschickt, wo ich eindeutig unsere Tochter erkennen konnte, bewusstlos im Auto mit den Palästinensern und wie sie den Gazastreifen abgefahren sind. Ich bitte jede Hilfe oder jede Neuigkeiten bitte zu uns schicken. Vielen Dank. Ja, och man kan läsa i SVT att det var ungefär 3000 ungdomar som deltog i den här festivalen när det plötsligt började falla ner en massa raketer och folk körde in med sina jeepar och började volta och skjuta och tillfångata. Och alltså man tror att minst 260 personer dödades och tusentals skadades. Och det är ungefär fyra gånger så många som Breivik tog ihjäl på Utöja. Ja, det har talats om, det är väldigt osäkra siffror kring hur många döda det är totalt och skadade och så här, men man har redan jämfört detta med och sagt att det är Israels 9-11 och redan konstaterat att de bekräftade talen är sett till alltså befolkningens storlek. Som att 9000 skulle dött på 9-11 redan nu, alltså det man har fått bekräftat nu. Israel är ett väldigt litet land på bara 9 miljoner ungefär, va? Ja, om ens det. Men, och nu är det fler än 1000 döda, är det senaste. Jag ska berätta sen lite om Amir Safati. Men jag ska säga att jag har kollat med fåglarna över vilka länder som är drabbade. Hon var ju då tyska, den här. Hon var tysk-israeliska. Hon bodde väl i Israel. Och då har jag fått en lista. Och då är det då människor från Argentina, Brasilien, Frankrike, Mexiko, Indien, Japan, Nepal, Ryssland, Storbritannien, Sverige. Det är lite obekräftad uppgift, men fem saknade enligt fåglarna. Thailand, 12 dödade, flera saknade vet jag. Tyskland, Ungern och USA där det är 4 döda och 7 saknade. Det här är ju siffror som kan förändras och det kan bli fler och fler länder och sådär. Men det är intressant så tillvida att om de hade räknat med något stöd från omvärlden så tror jag ju inte att några västländer eller Japan och Nepal och Ryssland kommer att vara se mellan fingrarna på vad som har hänt. Nej, alltså stöd från andra arabländer får de väl i någon mån, eller åtminstone ganska sådär neutrala uttalanden. De som sticker ut är vad jag förstod Förenade Arabemiraten, som faktiskt har fördömt detta, eller åt fördömningshållet i alla fall. Och det är ju för att de vill inte bli den här dealen som Donald Trump fick till. Ja. De vill inte att den ska gå åt pipan. Nej, de vill gärna handla med Israel och ha vänskapliga, något sådana här vänskapliga relationer. Normala relationer. Ja, och då vill jag bara tipsa att om ni vill följa, för jag menar, i mainstream medierna så vet ni att det är så kontrollerat alltid. Men vill ni följa någon så kan ni gå in på Telegram och följa Amir Sarfati, jag låter hans namn ligga kvar här, så ni kan söka på det. Han är en så kallad messiansk jude. Och vi pratar om det på tåget hem. Vad är det? Varför kallar de sig inte bara kristna? Och det kan jag inte riktigt svara på. Men jag tror att det kan vara någonting så här. Att de menar att de är födda judar. Och de är omskurna. Och de är ju Guds utvalda folk. Jag tror att de tänker att vi. Alla judar borde ha fattat att Jesus var Jesus. Att han var Messias. Och då hade ju.
då hade kanske inte ens de kallats kristna, utan då hade vi kanske alla varit judar, vad vet jag. Men i alla fall, han är kristen, och jag följer honom varje gång det händer någonting där nere. Han lägger ut jättemycket, han är superinsatt och duktig, han är journalist, författare, föreläsare, dokumentärfilmer och sånt. Och det senaste jag har sett att han har skrivit nu på morgonen, det är att Israels IDF, Israeli Defense Force, har nu kallat in 300 000 reservister och planerar för attack. Och deras försvarsminister Gallant, han sa att vi är nu i ett krig för vår existens i regionen, och om vi inte verkligen vinner detta, så kommer vi att upphöra att existera som land. Och just det här som jag sa innan, att det är fler än 1000 döda israeler. Och försvarsministern har också sagt idag att de håller på att förbereda någon slags och vad heter det på svenska? Siege. Ja, att man är belägring. Ja, av Gazaremsan. Ja. Där kommer inte att finnas någon elektricitet, ingen mat, ingen bensin. Allt kommer att vara stängt. För vi slåss mot mänskliga djur och vi agerar på det. Ja, alltså det var det jag var inne på liksom lite grann tidigare, att man kan ha olika ingångar på den här konflikten som sådan, och hur den har hanterats, och var det ens en bra idé 1947 var det väl, när liksom Israel kom till och sådär, gick man rätt tillväga, tänkte man rätt där så som man agerade då, och allting som har hänt efteråt. Man kan ha en diskussion om allt det, men hur kan någon, Ingrid, mena att detta är normal krigföring? Det är ju brott mot varenda krigslag som någonsin har existerat, att direkt gå på civila. Mm. Yes. Jag förstår inte hur någon kan rättfärdiga det, men det finns ganska gott om människor på Twitter som gör det, som menar på att, jo men de måste göra så här. Det måste de väl inte alls. Nej, och ska vi gå på det här nu med palestinier? Vi har ju rätt många palestinier i Sverige. Mm. Och de har ju då firat hela helgen. Alltså, förstår ni ondskan? Det är inte bara det att de är smyg. När fick de judejäklarna? Utan de firar, de åker runt med bilar och tutar och tjoar och hejar. Wow, så många döda judar, leve Palestina. Det är något helt sinnessjukt. Eller är det en demonisk ande som ligger över hela islam och kanske extra mycket över palestinierna? Jag vet inte. Ja, vi kan lämna den andliga sidan av detta där här, även om jag tror att den spelar roll i och för sig. Så, men bara hur människor argumenterar kring detta, och hur en sån som Mikael Yüksel, när människor då blir upprörda över de här bilderna som vi strax ska visa, som är från Malmö, då även firats i Helsingborg och i Kristianstad och säkert på andra ställen också. Yeah. Men Malmö är som vanligt värst, såklart, eftersom det är All Malmö, eller El Malmö, eller ja. Då skriver Mikael Yüksel så här på Twitter: så helt plötsligt är det inte, för folk blir förbannade såklart över det här. Det är en massa civila som har dött, som har kvinnor som har våldtagits, barn, familjer som har utplånats, vidrigt. Så helt plötsligt är det inte längre yttrandefrihet att åka runt Sveriges gator med Palestina-flaggor i handen. Det var ju yttrandefrihet att vifta med PKK-flaggor bara för en vecka sedan. Det svänger snabbt. Så svarar jag: du som vanligt helt förvirrad. Ingen har hindrat er från att fira mord och våldtäkt på civila, men vi andra är också fria att påtala hur vidrigt det är. Ja, mycket bra av dig. Det säger allting, att han inte förstår att, jo men ni får, vi skulle inte hindra er från att vifta med palestinska flaggor och fira det här. Men vi har rätt att tycka att det är hemskt att fira mord och våldtäkt på civila. Men han förstår inte liksom distinktionen där. Nej, han förstår ju inte överhuvudtaget yttrandefrihet. Han borde inte vara här, för han förstår inte demokrati och yttrandefrihet och allt det här. Men ska vi titta på det här klippet, hur de får omkring i Malmö och tjoade? Mm.
Kan du föreställa dig, utöver av någon annan religion, något annat folkslag som hade firat människors död? Nej, på rak arm så har jag ganska svårt att föreställa mig det, men faktum är ju, Ingrid, att vi såg samma sak efter 9-11. Men det försökte man ju då, det var 2001, så då var det inte lika lätt att faktakolla och sådär, i och med att internet var lite i sin linda fortfarande, sociala medier fanns inte och så vidare. För då försökte ju mainstream media tuta i oss att nej men ja, det var någon random tant i New York som firade och sådär, men nej det gjorde man, men det har ju framkommit efter att det var ju massor med muslimer i USA som firade, och här ser vi samma sak i Sverige, araber som firar på dels på Möllevångstorget, de har kört upp alla sina fina bilar, notera det Ingrid, hur tjusiga bilar de har, och det är inga skrotbilar precis. Nej, det är det verkligen inte. Och sen ser vi även hur det skjuts fyrverkerier i Rosengård. Och lite på Bergsgatan där det är arabdisco. När jag ser de här bilderna och hur de har kört upp på hela Möllevångstorget, så bara, jag tackar Gud att jag inte bor där längre. För du, jag har ju bott ett stenkast ifrån Möllevångstorget. Ja. Och som sagt var, jag fick en kommentar här när jag fixade med det klippet från min man, att men så kan de inte göra, de kan inte, det är ju förbjudet att köra bil på Möllevångstorget, och jag sa liksom bara, de får ju göra som de vill, kära du. Det är ju känt sedan tidigare att polisen ingriper ju inte mot när de bryter mot alla möjliga regler. Så att, så såg det ut, och då kan man ju undra vad säger Malmös socialdemokratiska kommunalråd Katrin Stjernfeldt Jammeh om detta? Ingenting än så länge vad vi vet. Vad ska hon göra? För en som faktiskt sa någonting, det var ju Magdalena Andersson. Och vad hände då? Hon blev ju inte nådigt bemött av sina läsare, sina väljare menar jag. Hon gick ju ut på Instagram och tog avstånd då. Och vi kan till exempel läsa i Samnytt har gjort en liten sammanfattning av hur hennes flöde såg ut. Magdalena Andersson skrev ju liksom helt normalt då att Israel skakas idag av brutala attacker utförda av terroristgruppen Hamas. Dessa krigshandlingar ska fördömas. Israel har självklart rätt att försvara sig i enlighet med folkrättens regler. Hamas måste omedelbart upphöra med sina attacker och lämna israeliska områden. Oskyldiga kvinnor, män och barn drabbas och dödas av raketbeskjutningarna. Vi lider med dem och deras nära och kära. Jag har idag kontaktat min partiledarkollega i Tel Aviv för att uttrycka min oro och bestörtning. Och då skulle man ju, som du sa, vad skulle du tro att enhället sluts upp bakom detta? Nej. Magdas valboskap vänder sig omgående mot henne, och vad jag förstår så var det liksom till och med så att flödet spammades av arga Vi kan ju läsa några av kommentarerna, och det är alltså inte mitt språk, men jag måste ju läsa vad det står. Vi ska tillbaka våran land med blod, öga för öga, tand för tand. Du får gå och gifta med en bög eller dansa med bögfest. Som ni gör, det är bögland. Vi palestinska heroes. Din lilla horunge. Fy fan vilket hyckleri, där sjönk du i mina ögon. Jag avföljer dig, länge leve Palestina. Usch vad jag skäms över vad socialdemokratin har tagit vägen. Olof Palme vrider sig i graven. Ursäkta, men detta var det sjukaste jag läst av en socialdemokrat, länge leve Palestina. Och här Maria, här har vi det ultimata beviset för att vi har haft rätt i snart 15 år. Nämligen att om du sår vind så får du skörda storm. Socialdemokraterna har tagit in dessa människor, låtsats eller lurats att tro att de är precis som vi. Kanske lite jobbigare, lite högljuddare, lite våldsammare. Men nej, de är ju sossar, de röstar på oss. Nej, Magda.
De röstar på dig så länge du fjäskar för dem. Så länge du aldrig säger något dåligt om dem och absolut inget bra om Israel. För då är du inte vattenvärd längre. De kommer bara, det ska bli väldigt intressant att se nästa opinionsmätning. Ja, därför att nu har ju sossarna målat in sig i ett hörn, och det har vi ju sagt, det har de gjort, det har vi ju kommenterat redan tidigare. De har ju, vad ska man säga, liksom gjort en deal with the devil där, med valboskapen, och samtidigt så kan de ju inte, de kan ju inte stå och säga nu att ja, men heja Palestina, vad bra att ni... Att Hamas går in och, så då blir det en massa krumbukter istället. Då blir det en massa, ja men vi måste ju, ja vårt, då sossarna räknar sitt systerparti som Fatah, som är då det styrande partiet på Västbanken, alltså Mahmoud Abbas som är, och de, det är så stor skillnad, vet du Ingrid, det är inte alls. De gillar inte Hamas och det är så bra, och de vill gärna spela upp skillnaderna där mellan Fatah och Hamas, och egentligen så skulle jag säga att skillnaden är, alltså den är ungefär lika stor som mellan KD och M eller någonting, alltså det ja, det enda, den stora skillnaden är väl såklart att det inte skjuts raketer från Västbanken, alltså Hamas är ju de blodiga, men hatet de hyser mot judar och Israel, det är exakt detsamma. Viljan att kasta ut varenda jude och förgöra staten Israel, den är exakt densamma. De har bara lite olika metoder. Och inte nog med att sossarna då har det här problemet med själva valboskapen, att de är extremt palestinavänliga och islam muslimer och sådär liksom. De har ju även ett antal företrädare för partiet som är synnerligen Hamas-vänliga, inte minst den för tittare och lyssnare antagligen bekante Jamal El-Haj, även kallad El-Hajen. Han blev ju rikskänd i våras när han deltog i en Hamas-kopplad Palestina-konferens som tidningen Sydsvenskan faktiskt dokumenterade föredömligt väl, alltså de här Hamas-kopplingarna, och att den var omstridd, att varken palestinska myndigheten var så glad för den här konferensen, och givetvis inte heller israelerna, eftersom det fanns tydliga Hamas-kopplingar, men han envisades med att vara med där i alla fall, och han kramades med en hög Hamas-företrädare som senare har gripits i honom. Och vad sa då Magda? För det var ju andra sossar som var inbjudna dit, men när de förstod Hamas-kopplingen så sa de nej, vi går inte på detta, och det var inte meningen att de skulle göra det. Men El-Haj, vad sa Magda till honom? Blev han utesluten ur partiet eller vad hände? Nej, det var så löjligt. Han blev uppkallad på samtal hos partiledningen då. Och sen fick han någon töntig timeout som i praktiken inte betydde någonting, i något utskott där han satt. Så det var liksom ett icke-straff. För han gick ju på konferensen mot partiets inrådan. Ja. När de hade kommit fram till, fått klart för sig vad den här konferensen gick ut på, så avrådde ju dem. Och så gick han då och sa att ja, men jag la rosen på hyllan den dagen. Ja, precis. Han var inte där som riksdagsledamot, utan han var där som palestinier eller någonting. Men han presenterades ju av de som arrangerade det hela som riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Ja, och igår så teamade ju en partiledardebatt, Ingrid, som jag tvingade dig att titta på, för jag klarade inte av det själv av olika anledningar. Så du har liksom plockat ut ett guldkorn åt oss därifrån, nämligen en utväxling mellan Jimmy Åkesson och Magdalena Andersson. Jimmy Åkesson säger ju då med rätta att ni nu fördömer den här attacken och så. Det är ju visserligen bra, men det saknar ju all trovärdighet med tanke på ert tidigare agerande. Yeah. Och ja, Magda, hon brukar vara bra på liksom retorik, men hon hamnar problem här skulle jag säga. Alltså. Hon gör det, och hennes taktik har jag lagt märke till när hon får problem, det är att hon pratar extremt långsamt. Som för
att, du vet, understryka sin poäng. Det är det hon tar till när hon inte riktigt har kontroll på läget. Men vi kollar på det. Och Jimmy Åkesson, hur ser Sverigedemokraterna på det som hänt? Det är fasansfullt naturligtvis. Frysa biståndet måste vi göra så vi kan garantera att inte en enda krona av svenska skattemedel går till den här typen av terrordåd. Att se över det här väldigt olyckliga socialdemokratiska erkännandet av staten Palestina måste vi också göra. Det är en uppmaning från mig till regeringen att se över det. Sen tycker jag det visst är jättefint att vi står här och är överens och fördömer och så. Men om man ska vara ärlig så är ju alltså den svenska vänstern samlat är inte trovärdig i det här fördömandet. Och någon måste säga det. Alltså vi har en socialdemokratisk riksdagsledamot som alldeles nyligen kramades med en uppsatt Hamas-ledare. Vi har från Socialdemokraterna till vänstern till Miljöpartiet både företrädare och partikopplingar till både Hamas men också andra allsköns väldigt ytterst tveksamma palestinska organisationer. Och det kanske inte egentligen i sig på pappret ser så illa ut, men det där legitimerar ju. Alltså varje stöd till tveksamma organisationer i Palestina, från Socialdemokraterna, från Vänsterpartiet eller från någon miljöpartist, det legitimerar precis det som händer nu. Det är jättebra att ni står här och fördömer detta. Men var är trovärdigheten när man samtidigt inte utesluter riksdagsledamöter som uppenbarligen har kopplingar till Hamas? Jag köper inte det. Magdalena Andersson, om vi börjar med det riksdagsledamot som har koppling till Hamas, då syftar Jimmy Åkesson då på en socialdemokratisk riksdagsledamot. Han har ägnat sitt politiska liv åt att kämpa mot Hamas. Jag tror inte det finns någon riksdagsledamot som har så många gånger i riksdagen skrivit motioner eller uttalat att Hamas är en terroristorganisation och är hans största politiska fiende. Och de organisationer och partier som vi socialdemokrater samverkar med i Palestina, det är ju de som är de politiska motståndarna till Hamas. Vi alltså samverkar med rörelser som är emot Hamas och försöker stötta dem i kampen mot Hamas. Hur ser du på att Mahmoud Abbas inte har fördömt det här dådet? Jag tycker att det är väldigt bekymmersamt. Och jag förväntar mig naturligtvis en reaktion från Palestina kring det här. Var det rätt att Sverige erkände Palestina som stat? Ja, att det är en tvåstatslösning som är vägen framåt för att man ska kunna få fred i den här delen av världen. Det är för mig en självklarhet. Nej, men alltså, jag köper inte det här, därför att det beror på vem du frågar naturligtvis, men om du frågar Abbas själv eller om du frågar någon annan med koppling till Fatah så är man väldigt tydlig med att det är nästan omöjligt att skilja alla de här olika organisationerna åt. Och alla, det är det som är gemensamt för alla de här organisationerna, de legitimerar detta genom att till exempel då inte kraftfullt fördöma. Det kanske ska säga otroligt bekymmersamt, menar jag, att Sveriges största parti har den typen av kopplingar idag. Mycket bra, Jimmy. Du hör, har du märkt det nu? Hon pratar liksom ett ord i taget. Ja, och så Åkesson är ju också inne på det här. Alltså att skilja alla de här palestinska organisationerna från varandra. Att det är bara en gradskillnad i helvetet, om man säger så. Och det är lite grann som, man kan väl säga så här, att vi kan jämföra med IRA. Mm. Där Hamas är den beväpnade grenen och Fatah är som Sinn Féin var i den politiska grenen. Men egentligen är det skitsamma, det går ut på samma sak. Och det går ut på att man inte alls drar sig för att attackera civila, mörda civila. Ja, och sen det här hon påstår då att han är det som har skrivit flest motioner om Hamas. Varför skulle någon svensk riksdagsledamot överhuvudtaget vilja skriva motioner om Hamas? Vad har vi med det att göra? Förutom när det händer sådana här saker, men det behöver man inte avhandla i riksdagen så att säga. Men då hittade vi en Johan Pacamonti som är planeringschef på Finansdepartementet och moderat. Han har ju liksom kollat Elhajens motioner. Och då skriver han så här: Magdalena Andersson menar att Jamal Elhaj har haft kampen mot Hamas högst upp på sin agenda. Lyfter bland annat hans motioner i riksdagen. Vid snabb genomläsning har han skrivit cirka 100 motioner. 5 som explicit rör Israel-Palestina. I 2 av dem lyfts Hamas. Och så fortsätter han då att han har inte främjat demokrati och bla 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 bla. Och sen så sista tweeten.
får ju ändå anses vara en ganska njugg kamp som förts med såväl silkesvantar som försiktiga ord. Särskilt med tanke på att detta skulle vara hans främsta prioritering som riksdagsledamot. Vilket hyckleri från Magdalena Andersson. Men vad annat är att vänta? Så att, jag menar, hon ljuger. Ja, det är ju inget som förvånar oss att sossar ljuger. Men liksom stå där och påstå att han har vikt sitt liv åt kampen mot Hamas. Vad är det för dumhet? Om det vore så, varför var han på den där konferensen, om man nu hatar allt som har med Hamas att göra? Nej. Vi fattar väl en mellanstad. Jamal El-Haj, säger de som, till mig som kan Malmöpolitiken, han var redan under sin gärning i Malmö extremt engagerad i liksom, att hålla på och tjafsa om Hamas eller om Palestina i alla möjliga sammanhang. Till och med i Limhamns stadsdelsnämnd, vad det nu har med Palestina. Ja, det var liksom det enda han höll på med hela tiden. Och man kan ju fråga sig varför vi har politiker i Sveriges riksdag eller kommuner för den delen, vars enda intresse är vad som händer i andra länder. Ja, men precis, och det är ju det är ju en av anledningarna. Jag låter länk ligga kvar här med Alice Teodorescu senaste Substack, där hon faktiskt också nu har kommit fram till att återvandring är det enda som kan lösa detta. För det är ju ganska fantastiskt. Och det är ju det går ju inte att ha en massa människor i Sverige som inte bryr sig ett dugg om Sverige. Det är ändå de bryr sig med Palestina, eller Somalia, eller Eritrea, eller vad det nu är liksom. Det är ju helt, det är ju inte så invandring ska fungera. Du ska ju komma till ett land, för du uppskattar det landet, och där vill du slå ner dina rötter, och ja, nej, det är så tokigt alltsammans. Ja, vi ska bara runda av här med att konstatera att det nu höjs röster för att strypa biståndet till Palestina. Och det kan man ju tycka att, va? Gör vi bistånd till de här galningarna? Ja, det gör vi naturligtvis, och vi är en av de största biståndsgivarna. Johan Persson skrev jättebra faktiskt på Twitter och har även krävt i olika utspel och intervjuer och så vidare att det här måste kapas omedelbart. Statsministern säger att det pågår en översyn. Jimmie Åkesson, det hörde ni ju, sa att givetvis så måste det, alltså man måste frysa bistånd. Vi kan inte liksom först utreda och nej, kolla, är det ändå någon som behöver och som förtjänar. Nej, nej. Stryp och liksom granska det och sen fimpa det. Jag menar, du och jag är ju av den uppfattningen rent allmänt att varför ska vi ge bistånd överhuvudtaget på det sättet som sker nu? Nej, därför att det är alltså det som folk tror, de som gillar bistånd, de tror att det går till demokratiarbete och skolor och nu ska det bli bra, nu ska de bli en västerländsk demokrati. Det är ju inte så det fungerar. I 99 fall av 100 så går de rakt ner pengarna går rakt ner i fickorna på makthavarna. Och i fallet med Palestina, som vi naturligtvis ska ta bort det där, erkänna att det är ingen stat, det var inte det då och det är inte det nu, för en stat måste ha kontroll över sitt eget territorium och allt det där. Men att då, alltså att ge pengar åt terrorister, så säger de, ja men vi ber inte till Hamas, vi ger till Fatah, ja men samma mög liksom. Men också det att de just delar ut pengar till änkorna, till mördare, självmordsbombare. Ja, men det är inte våra pengar. Nej, det är inte våra. Nej, nej, nej. Det går till skolor och de lever i... Ja, alltså vi hade antagligen kunnat prata om detta i 3 timmar till, men det ska vi inte göra. Vi ska knyta ihop säcken i rimlig tid idag, Ingrid. Tycker jag. Vi får säkert anledning att återkomma till detta i ordinarie program på torsdag. Vi hade ju tänkt göra en nyhetsveckans special på onsdag om sprutorna, och då bara publicera på Rumble. Ja, ja, så det är att, planen. Håll utkik på ingridomaria.se, för där lägger vi ju länken då till Rumble och så här, om ni tycker det är mäckigt att hitta oss på Rumble. Mm. Men det går inte att prata om spruteriet på YouTube, så vi tänker inte ens försöka, utan vi gör program och lägger på Rumble. Och är det så att... Vi kommer att... Så det blir, och får jag då säga, som en liten teaser inför torsdagens program, att då ska jag berätta för er vad muslimerna överhuvudtaget gör i Jerusalem. Deras bizarra krav på Jerusalem.
Som du så vältaligt skrev, eller som rubriken så snitsigt var på en artikel som du skrev när du hade varit i Israel senaste gången. Får jag också bara lov att faktiskt utföra en liten varning om att terrorhotet, får jag säga att terrorhotet mot Sverige nu är större än någonsin, och det beror naturligtvis på att det finns så många palestinier här. Så undvik folksamlingar, alla måltal som har anknytit till USA, England, Israel och så. Var rädda om er. Ja. Var rädda om er, kära vänner, var ni än befinner er. Och som sagt, om allt går enligt plan så kommer vi att dyka upp på Rumble på onsdag och med ordinarie program på YouTube och alla andra kanaler på torsdag. Ta hand om er fram till dess, och Gud välsigne. Gud välsigne.